Super! Ja! Men det kommer bli en ny DLC i rullarna. Ny DLC till det som. Red Dead Online. Jag tar i det här. Köpt. Wow. Köpt en fast travel. Min camp. Spaken fastnar. Långt att rida. Så jag är långt att rida. Äntligen passar det. Förra videon är förstörd. Trycker här på knappen. Kontrollerna funkar inte. Har en ny kontroll på väg. Trycker så här hårt på den kontrollen. Det här funkar. Jag ska rida hela vägen. Jag ska göra skattliga videor. Jag har varit och träffat på gamla svar också. Jag har varit och träffat på gamla svar. Och så har det väldigt saker jag också. Saknar på gamla svar. Trycker på. Tack så mycket. Aj, stopp. Här framme. Share factory. Klippa jag mina videos så att jag tar med bara det bästa. Red Dead Online. Det är DLC. Men vad är det nytt då? Vad är det nytt här?
morto! Guarda! Testa mi scuola. Eccoci. Scatta, scatto
Sphinx, Sphinx. Minigris. Fammi. Oh, sorry. Sorry, Spank Boy. Spring Boy. Spring Arena. Fuck, ti controllo lì, ti controllo fan. No. Controllo lì. Come io lo controllo lì? Più che non ti dico. Riker.
Vad är det här? Titta, skatt. Skatt uppe. Skatten. Wow! Session. Spaken fastnar. Sådär. Finns inga. Spaken fastnar. Vad är det då? Vad är det då? Kaktus fan. Kaktus är det här. Också. Det här också, fan då. Det fan, spark fan fastnar inte då. Spark helt fast inte. Det fan, skjut och bubblarna. Skjut då, fan. Skjut då, men släpp gubben. Släpp gubben, det. Skjuta fan, skjuta! Måste skjuta! Måste skjuta! Men skjut, måste skjuta! Skjuta fan! Kuddena, skallar honom! Det måste skjuta! Det funkar inte att skjuta! Fan, fick till det! Så skjuta ens! Helvete, jag tror inte att jag fick till det. Skjut då! Fan! Du måste skjuta för! Skjuta för dig för! Spak fan fastna fast! Jävlar! Jävlar!
Don't do that! Shoot up! It's scaling on. Men spak fan fastnar inte då! Men spaken fastnar! Jag styr ordentligt. För spak fan fastnar då! Men spaken fastnar. Skitkontrollen slår sönder. Skjut på skallan. Skjut då! Fan, skjut det här! Fan, utan lilla. Kuk, fan, snart. Snart, fan. Kuk. Släpp gubben. Men fan, spak, fan, fastna! Spaken fastnar på fan alltså. Släpp gubben. Släpp gubben! Fan! Spel, helvete fan. Fitt spel. Varje måste komma missions mitt i alltihopa. Jag ska gå på den där. Jag får på med skattsökning. Jag får med skjutgubbar. Förstör alltihopa. Förstör allting. Spaken fastnar. Förstör min alltså, kollekta kollekt och kontrollen fungerar inte som fan. Har inte hörn eller? Funkar på honom. Funkar på honom. Ja. Det funkar på honom. Åh. Trötta vi med. Tröva på honom. Vi ger kontrollen på väg. Trycka neråt. Trycks neråt. Du ska vara hård på knappen för att lyda. Och skattsökning här. Förstör allting. Kaktusar.
Mátus. Sjóttu upp maður. En það heyrðum blokkar. Þú ert því. Herra. Nú slaðan þess þær. Skattina. Skattina. Skattin måste vara här. Det där. Stopp det där. Äntligen! Trycker fel hela tiden. Ta bort, släpp vapnet fan! Fan då, vad händer? Open chest. Äntligen. Gitarren. Äntligen fick jag den. Två kontroller trasiga. Halvt trasiga. Jag spelar sönder kontrollerna direkt. En månad för kontrollen trasiga.
Gud. Orm här. Orm! Vad är det? Vad är djur. Hur är take candy. Jag ska bli på igen. Ja. Plast. Det darrar. Collectible hands. Cognac. There. Trycker fan fel också. Trycker fel så fan. Collectible istället för skatter. Skatterna är utspridda här några veckor. Så jag vet att leta för dem. Skatterna tar jag vet att det bara det är flera timmar med videos. Nattblomma. Springer fram. Går det här fram? Runt på här. Rakt på här. Snart på. Slåss på här. Där. Den man kan. Kaktus där. Rid och häst, rid. Ge mig oppressor nog två. Stopp. Vill jag ta det. Här.
vet. Det är häst. Häst och mat. Här är blomma här. Ska jag ta upp här? Kan komma upp här då? Gå inte! Gå upp här. Kom inte upp. Kom inte upp här, kolla här! Kukle dig. Kom upp här, kan du se. Stopp, kukla. Kom upp här då, nu måste du gå upp. Gå upp här, gå upp här. Fan, gå upp här då, vad fan, stopp, kukla. Vill du ha waypoint här för? Skynda på honom eller det? Ge går. Så ljus det. Så snart dag igen. Fri natt. Kom natt. Därför kommer du kriga idag! Jag hoppar på den här fanskapet. Du kommer upp på det här igen. Kuk, fanskap, kuk. Kom upp här. Kom upp här ju. Kom upp här för. Det springer det inte. Det går inte att gå upp här, fan. Det är någon waypoint där för. Kukla. Jag springer efter det. Fan, det går upp här, kukla. Hur kommer du upp här då? Kukla. Här kanske. Dickens. Hoppa av för fan, så du fan av. Stopp, kuk fan, kuk in. Stopp, kuk fan. Där. Det är han. Det är han tar han. Natt, blomman. Kartan, hallå! Kartan! Gå fram. Ögonen rinner. Ner också. Här får jag. Här gick man. Här gick man. Hur många som är korrekt som var? Sju. Hur många korrekt som var? Hur många som var? Hur
bigger. It's tough. Hästinen. Oh ja. Upsi, sorry. Hallå. Skit störa. Stanna här. Vänta här, vänta här. Det räcker så mycket. Jag svänger så mycket. Det här är då cyklar jag. Det är varmt här. Vad håller jag på med egentligen? Upp mig. Tryck hur mycket knapparna fanns. Tryck upp knapparna. Som vanligt. Många äter det. Nej, det är fem. Äter fem sekunder. Äter fem sekunder. Hoppa av hästen. Spring då. Förlåt, gå in här, gå in här. Fan. Spak, fan vad snabbt. Spak hit. Fast. Det är vad trycker på fallet igen? Jag trycker fel knappen. Det var något fel att jag gick upp. Det där rör jag. Där. Vad är det ni gör på den här? Vad är det nytt här på? Ny DLC då, för fan då? Trycker fel! Jag är helt ovan att spela gitarr. Nej men, Red Dead så van att spela gitarr live. Hoppa här. Duktig, super. Stanna hästen. Där är det. Ja. Det gick fort. Ja. Digga så. Ja, det också.
Mae'n awr mwyli tan yna'r sefs. Tricky fan o'r cnap. Tricky fan o'r man ysgrifft yna. Tricky fan o'r cnap. Tricky. Ner. Fan, ner. Upp då. Upp ska jag. Upp, ner. Kollektor. Här är det bra. Här ja. Alkohol bottles. Kollektor. Och shovel. Jag ska lyckas. Bort. Spring häst först. Se den fast. Fortsätt. Ja, jag hjälper. Gå in här. Aj! Fast jag gör det. Vad säger du? Aj! Kaktus. Flytta på hästen, den står i vägen. Ja. Så hittar jag en rulle. En kollektor med tillgängel. Shovel. Så. Men vad fan då? Kartan här. Fan. Här nu. Stopp. Spaken fastnar. Stopp, så är det. Stopp hästen på detta. Stoppa hästen där. Smått häst. Hästen på detta. Noll komma ett. Stopp. Guld har varit mycket mycket. Åh, här har det. Någon är här. Rider på. Dra härifrån. Stopp! Uff! Tog häst. Vad är det där? Det ska vi. Det här. Där är det. Smått. Fortsätt. Ja. Så fick jag någonting. Stopp. Fick jag. Ja. Challenge. Stopp. Vad fick jag någonting här? Free någonting. Svira vann. Wow!
50 gratis dollar. Pants då. Jag kan göra under hässan. Redan gjort. En vits. En vits. Ja, nästa. Det här ser inte sant ut. På hästen. Nej, jag har inte så mycket. Stopp. Hästen vill stanna. Stopp, häst! Sagt till mamma. Sätt och titta då. Ja, det är någonting här. Hästen ser något. Rött här. Rött här. Rött. Det var rött efter mig. Jag tycker att rött kommer efter mig. Fram med lyktan. Vad här på Anke. Upsi, här var det. Stopp nu. Stanna i sen. Upsi, här var det. Tack för att jag hoppade igen. Här var jag med själv. Ligger här. Ligger. Stopp. Där. Håll här. Hejdå. Hejdå. Törstiga. Kontroll, fan. Kontrollbyte. Kontrollbyte igen då. Den rosa kontrollen bara skiter och skit. Stanna. Nu då? Vad händer nu då? Gubben börjar springa av automat. Själv. Tryckte inte på knappen. Tryckte inte på knappen. Springa av sig själv. Hästen kommer så här. Men jag ser vad det är. Fast inte. Här är hus.
it's not fun. Hit it off. Come on, what is it? It's a heated. Who is it here? Stone lips. Who's that? Stop. Maybe that will tell her that's not bad. There's a... Loss. Est. Loss. Lead. Test. Test. Lead nothing. So now, En flaska till ska jag ha. Kommer den där brillen? Stopp. Det blir det. Det är off-video. Tappar bort. Stopp. Gratis salgu, hvað er það ekki að vera? Svíkja maður mjög dag. En gratis salgu, salgu skal við fá. Skal við fá en gratis salgu. Salgu. Gratis salgu skal við fá. Jag var fort jag. Har vi en fast trailer? Fast trailer. Där har vi. I fan, det var huvudet. Trycker för mycket, knappar än vanligt. Det är varmt här. Knapparna har varit vanligt. Vad är nytt? Vad är den nya DLC då?